In the hushed semicircular theatre, waiting for the Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band to come on, and here they come now, playing the first number one. Let's go! Är mycket, mycket välkomna till det här programmet som ska handla om en LP-skiva som i dagarna firar 20-årsjubileum. Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band. En produkt signerad Beatles förstås, men också producenten och den femte Beatlen George Martin i högsta grad. Men innan vi börjar tala om själva skivan, Staffan, så tycker jag att vi ska berätta att vi hörde alltså, ska vi kalla det, introduktionen eller signaturmelodin på sätt och vis till hela LP-skivan nu först. Och så var det en röst innan alltihop. Ja, det var John Lennon, Rune, som vi hörde i början av programmet här, som introducerade hela konserten Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band för BBC 1967 på det här viset. Mm. Då kan man ju fråga sig nu 20 år efteråt, vad är det som är så märkvärdigt med denna LP-skiva, Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band? Ja, det är ju väldigt mycket egentligen, för hur vi än vänder och vrider på det här så är Sgt. Pepper väldigt speciell. Vi ska komma ihåg att hela låtervalet var oerhört fint. Det är en väldigt påkostad popproduktion, den dyraste in till dags dato då 1967. Kostade ungefär 300 000 svenska kronor, vilket var mycket, mycket pengar på den tiden. Oh, helt klart. Även sådana detaljer som omslaget var oerhört speciellt. Musikstilen och hela produktionen som sådant och Beatles verkligen intimt jobbade tillsammans i det här projektet. Och vi ska komma ihåg att de var knappt 25 år gamla pojkarna vid det här tillfället. Mm. Och så var det här ju faktiskt ett av de första tillfällen då de inte själv spelade alla instrument. Man hyrde in massor av musiker, till och med en halv symfoniorkester. Ja, just det. Och George Martin spelade ut en ordentligt stor roll i det här projektet också. Det är helt klart. Mm. Ska vi ta och lyssna på lite musik då? Ett spår där Ringo har huvudrollen. Och det är spår nummer 2 som heter With a Little Help From My Friend, som vi ska få lyssna på nu. What would you think if I sang out a tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song, and I'll try not to sing. We'll be right back.
Help from my friends, sjungen av Ringo. Den här låten heter för övrigt Bad Finger Boogie från början. Jag tycker det är skojigt att påtala också att det här spåret var väl ett av de spåren som John och Paul jobbade mest intimt tillsammans med, för att under en rad av år hade de ju lite grann var för sig skrivit Lennon McCartney-kompositionerna, Rune. Mm-hmm. Vi ska alltså lyssna på hela Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Och den tillkom alltså våren 1967. Och 1967 var ju också ett år då San Francisco stod i blickpunkten. Det var Flower Power, det var Blomsterbarnen och det var massor av saker som hände det här året. Och dessvärre också en rad och konstiga saker om knarkromantik och indisk mystik. Ja, och Beatles råkade lite illa ut här, för faktiskt två av låtarna på den här plattan antog man då handla om knark. Och spår tre som vi strax ska lyssna på, Lucy in the Sky with Diamonds, har det sagts väldigt mycket om. Många har hittat initialerna LS och D i den här titeln och trott att bitarna har sjungit om knark. Men John Lennons son har enligt uppgift kommit hem från skolan en gång och lämnat fram en teckning till John och sagt att det här är Lucy in the Sky with Diamonds, och det lär ha inspirerat John till just den här sångtexten. Mm. Och ska vi höra en engelsk radioman och komiker som heter Kenny Everett, och han ska berätta så här om låten. Are you sitting comfortably? Then I begin. One day, months ago, Julian, son of Lennon, came home from school with a painting he'd just drawn. A picture of a lady bursting with colours. John Lennon said, What's that you got there, Junior? To which Junior replied, It's Lucy in the Sky with Diamonds, Daddy. Shut up. Oh! Picture yourself in a boat on a river with tangerine trees and marmalade skies. Somebody calls you, you answer quite slowly. A girl with kaleidoscope eyes. Cellophane flowers of yellow and green, towering over your head. Look for the girl with the sun in her eyes, and she's gone. Lucy. People
eat marshmallow pies. Everyone smiles as you drip past the flowers that grow so incredibly high. Newspaper taxis appear on the shore, waiting to take you. Train in a station with plasticine pauses, with looking glass ties. Suddenly someone is there at the turnstile, the girl with kaleidoscope från Sgt. Pepper LP:n Lucy in the Sky with Diamonds. Jag sitter och tittar på det här omslaget, Rune, som ju var väldigt uppmärksammat när plattan kom ut en gång 1967. Ingen som har sett det kommer väl någonsin att glömma det, skulle jag tro. Det består lite enkelt beskrivet av en massa figurer, antingen vaxmodeller eller ska vi kalla det för pappfigurer. Ja, precis, ja. Och med Beatles då i förgrunden och så en stor bastrumma. Och det var ju alldeles speciellt. Det var mycket bekymmer också här när Beatles började skissa på det här tillsammans med en designer som heter Peter Blake, som hjälpte killarna att få fram den här idén. Det visade sig snabbt att det kommer att kosta väldigt mycket pengar. Och det var man inte heller beredd på från början. Det lär ha kostat 1500 pund att ordna med den här fotosessionen. Och skivbolaget var väldigt tveksam till att ha den kostnaden, men man lydde bitlarna även vad gäller omslaget. Ett stort problem hade man ju med alla de här figurerna man ville använda på plattans omslag. För det var ju folk som Beatles kände någon form av samhörighet med. Folk man gillade eller folk man hade beundrat. Och Amy påyrkade att man skulle tillskriva alla de här människorna och be om deras tillstånd då att uppträda tillsammans med Beatles på omslaget. Och det skedde ju också. Ja, det gjorde man. Ja. Och en del ville inte. Andra ställde krav på att de ville höra musiken innan man lämnade sitt medgivande. Va? Och det innebar att man fick stuva om i planerna många, många gånger. Och så sent som precis i ögonblicket innan man tog den här bilden den 30 mars 1967 så plockade man bort två figurer. Den ena då föreställande Adolf Hitler och den andra Jesus, eftersom skivbolaget tyckte att det var allt för kontroversiellt. Mm. Och det kanske var lyckligt nu när man tänker på det efteråt. Ja, John hade haft mycket problem med sitt uttalande om Beatles och Jesus 1966. Mm.